han igjen. Så ja. Bra, Matilda. Jaha, dagens skytt, Andreas. Hur känns det? Ja, det känns bra. Jaha, vart kom han då? Han kom efter vägen här i kurva, såg jag skymningen på. Jaha. Ett skott räckte. Ja, ett skott räckte. Och vi drev ungefär en och en halv timme idag. Första snön för i år. Ja, då säger vi grattis till årets första hare. Andreas. Ja, tack. Grattis.